Hej, jag heter Sara Sjöström. Nu tänkte jag ge lite tekniktips för de alla fyra simsätten inför sommarens vattenaktiviteter. Några tips för bröstsim är att försöka våga glida lite längre på varje armtag och inte ta för stora armtag. Försök hålla armbågarna framför kroppen och använd även en stark kick där för att glida framåt.